ni ser ju likadana ut. Hur tänkte ni? Har ni synkroniserat detta? Ja, men, eller vem har kopierat det? Jag försökte skämta lite med Jan. För han har ju kört den här tröjan nu i 2 valrörelser, tror jag. Eller skjortan. Nu köpte jag en likadan. Mm. Du köpte en likadan och byxorna, de är också synkroniserade. Ska jag berömma SD för något, så är det klädsmaken. Man undrar var de får allt ifrån. Ja.